Jaha, hej och välkomna. Det är, jag håller på lite med en tank här och på att bygga om den till en, ja, till min Harley Davidson 48. Och jag började filma och grejer redan från början, men jag vet inte vad som har hänt med det här bildmaterialet. Det har försvunnit. Så jag tänkte att jag får hoppa in mitt i och börja om. Jag tror jag har lite bilder och grejer som jag kan kanske klippa in då från när jag startade. Det här är ju en originaltank från början som jag har skurit upp och ja, gör om lite grann så jag får in några liter till och så blir det ju en automatisk tanklyft samtidigt. Och eftersom jag redan har det på hojen så blir det inte någon ändring på min då, utan det blir samma princip. Men det har gjort att skura ur innehållet. Jag har använt det gamla innehållet och svetsat tillbaka igen, fast sänkt en hel del. Så förhoppningen är väl att jag ska kunna få i ett par tre liter till eller något sånt. Men vi får väl se. Jag har inte räknat ut volymen, men ett par liter är väl ganska realistiskt. Så vi får se när det är klart. Då ska jag mäta vad vi får i. Men nu är det väl dags att börja fortsätta svetsa igen, får vi se. Och jag tigar alltihopa också för att vara säker på att det blir helt tätt. Jag ska effekta lite grann och lite väl mycket här. Så här ska man inte göra. På bänkslipen egentligen, men jag har den uttaget som jag till den använder jag nu till svetsen, så jag vill inte koppla ur för stunden. Prova igen, men jag tror inte att jag har fått den alls smuts faktiskt. Testa. Nu kör jag med för grovt tillsatt material så att det kommer att bli ganska stora svetsar till ingen nytta. Det gör väl också att det kanske inte blir snyggast, men
Vilket att det blir tätt där syns ändå inte. Bana lite grann. Ja, då fortsätter det. Jag har fått svana lite grann. Jag vet inte vad det är med mig själv, för det bränner han inte av nu heller, så det är någonting som är galet med det. Nu, okej. Det här vi hade lite skit för att jag inte fick det här riktigt, så vi ska se hur det går nu. För att jag körde, skar ur alltihop av den plasmaskälen, då blir det lite slagg och skit kvar. Då har jag inte fått den ordentligt, antar jag. Köra en vända till där, fast vi ska vinkla upp tanken lite. Det här var en stor glipa som jag fick fylla igen ordentligt. Du får skära ur här och göra upp. Det här var inget roligt.
Så. Då ska vi se, då är det dags att sätta dit en stycket här. Ska vi se om vi lyckas med det. Så. Kommer lite snett där. Får försöka dra lite på. Jag vill nog få in den i alla fall. Jag har inga problem att fylla upp det där. Så ska jag bara knacka in den där, så kan vi nog köra. Det blir bra. Då kan vi köra igen. Vet jag inte om ni ser det här. Hoppas det.
Fylla på med ganska mycket tillsatt material. Jag hoppas att det blir.